Janne, men hej på dig. Jag tänkte prata lite grann om det här med child-tema vad det gäller den sista projektuppgiften i kursen. Man kan, om man vill, använda ett child-tema för den sista uppgiften. Inget fel i det överhuvudtaget, men man behöver absolut inte göra det. Allt eftersom versionerna tuffar på med Elementor så blir den sektionen som jag tänkte prata lite grann om nu bättre och bättre och bättre. I dagsläget så skulle jag säga att det nog inte finns någon anledning att göra ett child-tema överhuvudtaget faktiskt. Jag tänkte visa lite grann om hur vi kan göra saker och ting rakt i Elementor som man kanske förut gjorde i ett child-tema. Jag har gjort mig en sida här och nu vill jag testa de här grejerna, så jag vill ha en annan startsida som jag ska greja med vad det gäller Elementor. För att byta sida som ska börjas att titta på så går jag in under Settings och Reading. I Settings Reading vill jag att sidan som heter Elementor Test ska vara min startsida. Glöm inte att skriva Save Changes. Om vi nu surfar till sidan så ser min sida ut på det här sättet. Jag vill använda lite egna färger, lite egna fonter och så vidare på den här sidan. Jag tänkte visa hur vi gör det. När jag tittar på en sida så finns det en knapp där det står Edit with Elementor. Om jag hovrar över den finns det någonting som heter Site Settings. Jag kan även gå rakt till Site Settings. Men låt oss säga att vi inte har gjort det. Vi är inne och editerar sidan i Hello Elementor. Härifrån så kan jag också komma till den delen som har med editera site settings att göra. Det kan nämnas att site settings för övrigt är de settings som du kan sätta i Elementor som ska gälla för hela din webbplats. Det vill säga vi kan ändra default-inställningar för webbsidan, sånt som man ofta annars hade gjort i just en child-temas stilmall. Vi hoppar tillbaka till Elementor och trycker på de tre strecken. Där finns en länk till Site Settings. Den här listan med saker är saker som gäller för hela min sajt, det vill säga alla sidor på min sajt. Det är inte bara den sidan jag tittar på just nu, utan det är alla sidor som finns på sajten. Jag kan då här sätta globala färger, jag kan sätta fonter, byta typsnitt, hur jag vill att default-knappar ska se ut och mycket, mycket annat. Jag tänkte vi skulle ta och byta lite färger på den här. Om vi trycker på Global Colors så finns det några standardfärger angivna här. Jag kan om jag vill lägga till fler stycken färger i ett färgtema. Låt oss säga att jag vill lägga till en färg. Jag kan klicka här för att ge den ett namn. Låt oss säga att vi kallar den för White och jag kan då antingen använda färgväljaren eller skriva in en färgkod som jag vill ska gälla för min White. Låt oss säga att jag vill göra mig en annan färg. Vi kan väl kalla den för Greenish. Jag kan ange vilket namn jag vill på den här. Och Greenish ska använda. Då tar vi färgväljaren och där blir en bra grön färg tycker jag. Så, nu har jag gett två stycken färger. Jag kan fylla på den här listan och ange fler färger naturligtvis i mitt färgtema. Trycker på update-knappen och då slår ändringarna tillbaka och back to editor och då kommer jag till min editor. Om jag nu vill ändra färgen på till exempel den här rubriken så kan jag då markera rubriken och under style så finns det då under text color finns då den här nya färgen som jag har valt. Jag skapade en greenish färg och en whitish färg. Jag kan då byta till den här grönaktiga färgen om jag vill där. Eller om vi vill ändra på alla rubriker samtidigt. Återigen går vi till Site Settings,
Global Colors, och här kan vi då ändra att den primära färgen, alltså färgen som rubriker har, kan jag då säga ska vara någonting annat. Låt oss säga att jag vill ha en mörkt gul färg som, tar det där så vi ser lite tydligare, hemsk färg, men det är en annan färg. Så på det sättet vill jag ha den här färgen. Om jag trycker på update-knappen så kan jag då hjälpligt i alla fall se att färgen har förändrats där. Jag kan ändra alla färger och så vidare som jag vill. Låt oss säga att jag vill ändra bakgrundsfärgen. BG Color vill jag ha på den här. Det ska vara en väldigt mörk färg. Låt oss säga att den där jättemörk gråa är min nya bakgrundsfärg. Vi tar och uppdaterar det där. Om jag vill ändra till exempel bakgrundsfärgen på min sida skulle jag kunna gå in under sidan och säga att backgrounden på min sida ska använda sig av en färg och den färgen ska vara, jajamensan, nu dyker den färgen upp i listan som jag har valt. Så jag säger BG Color på den där färgen och trycker update. Nu har det här slagit igenom på alla sidor på sajten, så alla sidor innehåller den här mörkgråa färgen som bakgrundsfärg. Nu tycker jag att färgen på text inte blev något vidare, inga problem. Jag kan ta mig till Global Colors och säga att text inte ska vara den här rödaktiga, utan jag kan då välja en annan färg för texten. Låt oss säga att vi tar en ganska vit färg och trycker på update-knappen. Back to editor, och jag har nu fått en sönt en mörk färg på bakgrunden. Kanske glömde trycka på en spara-knapp någonstans. Site settings, background, background type och background color ska vara min BG color. Så där. Nu blir det rätt och riktigt. Så där, jag kan då ändra vad det gäller färger i den här. Om jag vill ändra globalt sett fonter så kan jag göra det här också. Under Global Fonts så finns det då en primär font, den används till rubriker. Det finns en sekundär font, det finns en font som har med alla texter att göra och det finns en accentfont som har med till exempel rubrik eller typsnittet på knappar att göra. Kan byta på det där också. Låt oss säga att jag vill ha en annan rubrikfont. Jag trycker på primary. Och under family här så får jag upp en jättelång lista över olika fonter. De här fonterna är alla fonter som finns i Google Fonts. Så alla fonter är Google Fonter. Så jag behöver inte ladda ner någonting än. Låt oss säga att jag tar den där Babbas-fonten för den ser annorlunda ut. Jag vill ha den lite lightare och det där ser ganska bra ut så jag trycker på update-knappen. Jag har nu bytt fonter på alla rubriker. Vi kan väl ta och byta på texten också. Låt oss säga att jag vill som textfärg använda mig av Notto, vad ska vi ta? Random font här. Nova Flat kan vi ta för den ser annorlunda ut. Så jag säger Nova Flat ska vara fonten på alla texter. Trycker på update-knappen, back to editor. Och när vi nu ser sidan. Kan för övrigt nämnas att när jag normalt sett jobbar i Elementor så brukar jag ha två flikar öppna. En flik som går till min editor och en flik där jag använder för att titta vad som händer. Så för att inte behöva i Elementor klicka här och där på site settings och exit och hej och hopp så brukar jag istället ha två flikar öppna. En flik som har med själva webbsidan att göra och en flik som har med editeringen att göra. Så ser jag på riktigt vad det är som händer. Jag har nu byttat lite färger och lite typsnitt och mycket det är ju det man vill göra just i sin stilmall. Jag kan göra andra saker. Vi har tittat på hur vi byter typsnitt. Om vi går till site settings igen. På samma sätt som jag under Global Colors kunde skapa mig egna färger så kan jag under Global Fonts även lägga till fonter. Låt oss säga att jag vill ha en separat font för om man skriver kod. Och den fonten ska vara en
Ubuntu Mono. Jag kan även söka i listan där. Så vi tar och säger att Ubuntu Mono vill jag ha som font. Och jag kan då ändra vikten på den här. Låt oss säga att jag vill ha en semibold. Jag kan välja om jag vill ha det här i uppercase och så vidare. Låt oss säga att det där är ganska bra som det är. Jag trycker på update-knappen. Och nu har jag då en custom-font som jag kallar för kodfont. Låt oss säga att jag vill använda den här kodfonten på ett stycke text. Låt oss säga att den här stycket är just kod. Så tar jag och trycker på edit-knappen och under style så kan jag då välja olika saker. Jag kan välja vilken färg jag vill ha, vilken typografi jag vill ha och i det här fallet är det ju typografin jag vill ändra på. Om jag trycker på den knappen så får jag upp en lista på de olika typografiska sakerna som finns och här finns även en kodfont vilket är den nya som jag precis gjorde. Vi säger att det här är av typen kodfont och trycker på update-knappen. Tar och hoppar tillbaka till sidan, en reload senare. Vi ser hur texten ser ut här. Jag trycker på reload så jag får de nya ändringarna att gälla. Och jag ser att mycket riktigt så har då den här texten bytts ut emot min kodfont, min nya font som jag gjorde. I Elementor så finns det en knapp som sagt som heter just Site Settings och under den här så kan jag ändra jättemycket saker som har med allting som rör saker och ting som man normalt sett förut i världen skrev i sitt child-tema. Det behöver vi inte göra längre för den här delen har blivit utbyggd något alldeles vansinnigt de senaste åren. Men låt oss säga att det ändå är någonting som jag verkligen, verkligen måste skriva i CSS. Två saker ska vi gå igenom det på. Om vi börjar med den första, ute i Site Settings finns det en knapp där det står Custom CSS på. Det låter för bra för att vara sant, eller hur? Jag trycker på den, jajamensan. Hade vi rätt igen, det var för bra för att vara sant. Man måste nämligen köpa Elementor för att kunna komma åt den här knappen. Men det finns ett sätt till. Vi hoppar ut ur Elementor. Exit på allt det där. Exit, exit, exit och kommer tillbaka till våran vanliga sida. Vi kan ta och titta på våran vanliga sida till och med. Här, nu är vi utanför Elementor och vi är helt enkelt i WordPress Dashboard. Om det är någonting som är CSS jag verkligen vill skriva i CSS finns det ett sätt till. När jag tittar på min sida så finns det en knapp som heter Customize. Under Customize finns det någonting som heter Additional CSS. Det här gäller inte bara för just den här sidan, det gäller för alla sidor. Jag kan trycka på Additional CSS. Här kommer upp lite information, jag closar den där rutan. Här kommer upp en ruta, här kan jag skriva all CSS jag vill. Låt oss säga att jag vill för till exempel Entry Title vill jag ändra att bakgrundsfärgen ska vara röd. Då kan jag skriva sådana saker som additional CSS. Om det är en annan font jag vill ha in så gör jag precis på vanligt manér. Jag gör en fontface. Och i min fontface så kallar vi den här fonten för någonting. Jag kallar den för kul font. Och jag har en source. Och sourcen till den här, ja, den får man ju ta reda på. Den borde vara någonting i stil med HTTPS, webbkurs, länk till fonten. Antagligen så ligger din font uppladdad i ditt media library. Då kan du skapa länk till fonten i media library liksom på det där sättet och så har vi en WOOF-fil där och sen så kan vi i vanlig ordning säga att entry title ska använda sig av fonten som kallas för kulfont. Vi säger font family kulfont. Nu har jag stavat fel överallt ser jag här.
Så, kulfont har vi där. Och sen så har jag deklarerat då för att göra det lite vackrare så vill jag naturligtvis ha min fontdeklaration längre upp. Så, på det där sättet så, nu blir inte det här bra så jag tar och suddar bort det där. Men på det sättet så kan jag då under additional CSS lägga till saker och ting som rör allting som jag inte kan skicka in normalt sett i site settings. Men detta gäller för slutuppgiften. Och i slutuppgiften så behövs ju inget child-tema, bara om man vill. Men det vill vi nog inte, för man kan göra allt möjligt i Elementor som det ser ut idag. Jag heter Christian och tackar ödmjukast för mig. Hej på Sveriges!